Vet du att du kan undertexta din föreläsning samtidigt som du spelar in den? Fördelen är såklart att det är snabbt och enkelt, men det finns några nackdelar som du måste vara medveten om. Och det största problemet är att texten blir en del av bilden, så du kan inte redigera texten i efterhand och den som tittar kan heller inte välja att stänga av texten. Nästa sak som är viktig att tänka på är att det krävs ett klart och tydligt ljud. Det är en fördel att använda en headsetmikrofon. Om du behöver klara dig med datorns inbyggda mikrofon så tänk på att sitta i ett tyst rum och ha din laptop framför dig med locket uppfällt. Du måste också tänka på att prata tydligt. Och tyvärr är det så att om du har speciella fackbegrepp är risken stor att de blir feltextade. Och sen slutligen, fånigt nog så går det inte att göra inspelningen inne i PowerPoint, utan du behöver använda en skärminspelare. Och nu när jag strax visar hur det går till så kommer jag att använda Zoom. Men om du har en annan skärminspelare du trivs med så går det precis lika bra. I PowerPoint är förberedelserna ganska enkla. Gå till fliken Bildspel och kontrollera på Inställningar för undertexter. Att talat språk är inställt på det språk du kommer att prata. Att textningsspråket är inställt på samma språk. Och att mikrofonen som du tänker använda är vald ifall du har flera mikrofoner. Och så slutligen kan du välja var du vill att texten ska hamna. Och jag har valt nedanför bilden, vilket är standard. Sen tycker jag också det är praktiskt att bocka i den här rutan Använd alltid undertexter. För då behöver jag inte fippla med att få igång undertexterna sen, utan de startar. Och vill jag sen inte använda undertexter så är det bara att jag går till fliken Bildspel och tar bort bocken igen inför nästa inspelning. Och nu startar jag Zoom. Och här vill jag först kontrollera mina inspelningsinställningar, så jag klickar på Settings och går till Recording. Kolla så jag vet var jag sparar mina inspelningar. Och i det här fallet så vill jag faktiskt inte ha någon videobild, så jag bara stänger av den. Och sen stänger jag inställningarna. Och sen startar jag ett nytt tomt möte med mig själv. Hallå, hallå! Nu är vi i Zoom. Men jag ville ju inte spela in min videobild, så jag tar och stänger av den så slipper jag bli förvirrad av den. Och sen så väljer jag att jag vill dela skärm. Och här tycker jag det är smidigast att faktiskt dela det som heter skärm 1 hos mig, alltså dela hela skärmen. För då är jag helt säker på att det jag ser är det som spelas in. Så jag klickar på den och sen så klickar jag på Share. Och sen kan jag bara minimera det här zoomfönstret här. Och här har jag ju nu PowerPoint igen i bakgrunden, så då kör jag igång min presentation. Och så kan jag provprata lite grann och se så att det faktiskt kommer text. Och det gör det, så sen vill jag gå upp till Zooms meny och så vill jag hitta prickarna för inspelning. Och sen behöver jag vara tyst en stund så att testtexten försvinner innan jag klickar igång inspelningen. Idag ska det handla om C-vitaminer. Ofta tänker vi på frukt när vi tänker på vitaminer och kanske alldeles särskilt på citrusfrukter. Och kanske du även tänker på kål. Brysselkål och broccoli innehåller jättemycket C-vitaminer. Men vår riktigt stora inhemska C-vitaminhjälte är nyponet. Och här gick jag upp igen och så stoppar jag inspelningen och så stoppar jag delningen. Och när jag nu stänger av mitt Zoom-möte med End Meeting så kommer Zoom att spara en textad filmfil åt mig. Det var väl ganska snabbt och enkelt, eller hur?